Fortnite, där spelar vi Fortnite. Och ja, vi och vi tänder ett ljus för alla barn som inte mår bra. Eller det gör man inte egentligen, men jag tycker det ska vara så. Jag har lärt något nytt om. Nice. Vad kommer ni att vapen? Mer, vad heter det, burst, fast alltså jag vill öva med den här. För jag är inte så bra med den. Och jag tror inte med pumpen ska de mer. Ett ljus vill jag bära till den som är modig, till den som vågar ta ställning, för den som är svag.
Okej. Var tionde minut. Var tionde minut kommer jag, vad heter det? Var tionde minut då kommer jag, vad heter det, säga en juldikt eller vad man ska kalla det. Mojsan, tyckte du om den? Aj, jag hade skickligt HP. Okej, nu ska jag säga. Ett ljus vill jag bära till den som är modig. Till den som vågar ta ställning för den som är svag. Thank you.
mostrada. Okej, vi lägger ner den där grejen att jag ska säga en dikt i var tionde minut. Varför var det så många mot mig? Kan det vara 5 kills med den?
boys. We must then get kills, boy. Well, a big mama. Well, a big mama. Okay. Jag ska bara titta om någon är online. Ni kan gärna skriva vem det är som tittar. Man ska köra med fåna noggrona. Filip. Filip? Ja? Jag undrar mitt party. Nej, men jag vill inte spela. Men jag undrar mitt party. Filip?
Nej, men du, nej, vi spelchatt. Men alltså, jag inviterar dig till ett party. Kör Filip. Kör. Men Filip. Sen kör vi Playground och då, vad heter det, men jag får inte använda vilka vapen som du använder. Jag får inte ha Legendary eller Epic-vapen. Är du så dålig? Salty. Okej, men efter det här gamet då kör vi Playground då. Jag får bara använda gråa och gröna vapen. Och du får använda vilka vapen som helst. Nej. Men jag får också använda så här Big Shield, så här, den är blå fast alltså jag använder den fortfarande. Jag vet att, ja, han har 20 HP. Ja, men han har inte det vapen. Okej, men pusha blåa huset. Eller pusha det där minihuset. För det är en kille som har 20 HP. Nej. Men det är ett minihus. Det är ett pyttelitet hus. Okej. Vi går ner i källaren. Gå ner där. Gå ner där. Och här är det folk. Men det är så. Okej, men byt till Playground nu då. Eller gör mig till partleader. För jag vet alla inställningar som är fett bra. Okej, men gör mig till partleader. Vad sa du? Nej, men jag har inte. Nej. Man får full HP och full shield. Ja, okej. Men vi droppar salty. Ja, man får ta den när man vill. Nej. Har du spelat hela dagen? Nej,
Vi kör fotbollsplanen. Vi kör fotbollsplan. Ja. Man ser varandra på kartan. Och med namnet. Nej men nej. Gör det där gjorde. Fast man ser varandra. Jag ser ditt namn. Ser du inte mitt namn? Ja, du ser mig på kartan där. Nej men nej, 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 nej. Då får du switcha igen. Du får switcha igen nu. För jag är... Ja, för jag är i det här teamet. Och just det, jag fick ju bara ha gröna och gråa vapen. Ja, det gjorde jag faktiskt. Men jag har sett in en inställning som man ser varandra så ingen ska sitta och campa hela matchen. Ja. Jag gick för att axa dig, jag var snäll. Nej. Jag låter dig ta vapen. Om du låter mig ta den här big killen. Vet du, jag får också använda minigan. Ja, det kommer jag faktiskt. Var det en blå, var det ett blått vapen? Ja. Det var det jag tog upp det igen. Och sen kom jag ihåg att jag inte fick ha det. Så det här, now I have a minigun. Och du hade tack. Jag trodde du bara hade... Jag försökte axa dig. Yes, minis. Mm. Nej, men det finns en vending machine här där man får legendary vapen. Nu ska jag komma och döda dig alltså. Fast först ska jag ta den här laman. Nej, du. Nej, för jag ska gå för en lama. För jag måste ha minigan ammo. Yes, minigan ammo. Nice, 200. Du kommer igen. Men där vad heter det? Det var ju... Okej, nu får jag använda vilken färg som helst för att alltså, nu har du ändå en kill och jag är ganska låg. Yes, I'm big. Jo, fast nu kommer jag inte hila någonting.
Nej, men nu, jag kommer inte hila någonting nu, säger vi. Jag har 94 HP och jag har 25 kilo. Ja, jag har legendary scar, ska jag bara säga. Aj! Grenade launcher är fett OP. Ja, så du vet väl, jag har legendary scar, legendary heavy och legendary minigun. Det ligger inne i fotbollsplanen. Det är en vending machine. Ja, det kommer jag. Men ska jag låta dig gå in på fotbollsplanen? När du är inne på fotbollsplanen, då släpper jag dig. Då kommer jag sluta skjuta på dig. Varför går du inte in på fotbollsplanen? Jag slutar skjuta på dig när du är inne på fotbollsplanen. Men alltså jag menar så du kunde köpa den här legendary vapen. Men legendary, vad heter det, heavy shotgun? Men jo. Du har grenade launcher. Du dödade mig skitenkelt med grenade launcher. Och jag spelar inte mitt bästa heller. Eller jag bygger inte mitt bästa. Fast jag kommer spela mitt bästa. Vågar du inte gå ut? Vet du vad? Isberg, det är Axels lillebrorsa. Nej. Jäklar. Så allvarligt. Okej, jag kastar ut några här. Jag kastar ut 11 här, om du bara störtar ner. Alltså det har skitmycket high ground. Har du minigun? Nej. Jag undrar på, jag 43 kilo. Vad sa du? Hur mycket hade du? Jag kommer sitta och campa här inne. Jag kommer sitta och campa in i huset. Vågar du komma ner eller? Ja.
My aim is best, bro. Vi drar till Pleasant. Kom. Vi drar till Pleasant. Okej, okay, men kom, åk till Pleasant nu. Ja, det är ju Pleasant. Där finns det jättemycket skott. Men du får ju massa försprång. Fast jag ser ju dig på kartan. Fast jag är inte där än. Det är rätt slått såhär. Är det något roligt? Rocket launcher. Ja, här är shotgun ammo. Vad är det du har för någonting? Jag har 5 HP. Jag får inte heala. Men alltså, jag kunde döda dig för länge sedan. Men alltså, jag ville bara döda dig med trap. Det var det enda jag ville. Fast jag har 5 HP alltså. Hur kan du inte pusha mig? Jag har 5 HP. Jag får inte sila. Jag får inte hila. Det är liksom. Men vad var det som var roligt att du hade som inte jag skulle gilla? Jag hade 5 HP, jag var born. Men hur låg är du? Du har 43 HP, eller hur? För jag taggade 157. Ah, du taggade backshill! Nu är du död. Alltså, vet du väl? Jag lallar med dig så det bara. Jag har 24 HP. Jag erkänner faktiskt att jag lallar fett mycket med dig. Alltså jag försöker, man kan säga att jag inte försöker döda dig liksom. Alltså, hur kan du inte pusha mig? Du har 100 HP och 100 shield. Jag har 24 HP och 0 shield. Alltså jag bara skjuter.
Alltså jag har 24 HP. Men du kan ju hyra, det kan inte jag. Hitta en chugg! Men jag får inte sticka den. Vågar du inte gå in i huset? Gå in i huset. Gå in i huset alla. Men gå in i huset. Men gå in i huset. Ja, men inte, jag menar inte undervåningen, huset. Gå in i huset. Gå in i huset bara. Kan du inte bara gå in i huset? Hur svårt ska det vara att gå in i ett litet, litet hus? Hur svårt ska det vara? Varför inte då? Ah, du hade shield! Men nu är det i alla fall låg då. Ja, men jag gick ju för trap där. Jag ville inte döda dig kan man säga. Okej, nu kör jag mitt bästa då. Jag kommer inte lalla. Okej, jag kör inte mitt bästa med sniper då. Okej. Nej, men du stod ju still. Okej, du ska inte stå still. Alltså, där du är ifrån mig varje gång. No scope alltså. I'm the king of no scope. Okej, jag kommer fortfarande lalla. Jag no scopar den nu faktiskt. Alltså, I'm the king of no scope. Alltså, du har taggat mig fett mycket, alltså jag kommer gå in och campa. Vad är det du drar? Okej, jag låter dig ta det igen. Alltså, det ligger legendary heavy shotgun här. Har du nya shotgunen? Den är skitbra. Oh, alltså,
Jag har skitlåg. Den är skitbra. Jag har 48 HP. Jag har 48 HP. Alltså jag noscopar det bara, ska jag bara säga. Nu när jag gör det. Och jäklar, 25 HP. Oj. Jag noscopar det hela tiden. Ja, 25 HP. Du ska inte röra på berget. Jag står och dansar. Are you bullying me? Alltså, nej, jag kommer ihåg, du ser vad mitt namn. Det ska ha 40. Alltså, nu ska jag pusha det, alltså. Jag ska inte det. Aha. Alltså du ser att jag bara ska döda dig, så försöker du döda mig. Jag har 17 HP. Ska jag? Nej! Hur satte mig? Okej, hur låg är du? Nu har du ingen turret, det är bra.
Nu står jag still i luften, så jag har chansen att snipra. Alltså, jag hatar turrets. Alltså, nu kan ju du sitta där och peppra mig i luften. Du kan ju sitta och peppra mig i luften. Det går ju typ inte att träffa. Alltså, du headshotar mig. Jag har ingen mats tidigare. Alltså jag har ingen mat nu. Nej, du sa att... Ja, men du drack ju chi eller den. Yes! Ja. Ja, jag har 33 HP. Varför det? Och jag har 33. Alltså du kan pusha mig. Jag har 40 HP. Och jag står och dansar. Ja, det kommer jag. Och jag har 40 HP. Och jag har ingen mats. Nej, alltså den där shotgunen är så OP. Ska jag gå men du har väl typ ingen kill? Jag vet, men den skadar 110. Tycker du inte den är bra? Fast jag har ingen mats, och det har du. Där gick jag. Jag har 28 HP igen. Yes, nu fick jag träd. Jag har typ ingen mats. Jag har 25 HP. Efter du har dödat mig en gång, då kommer jag gå för att köra bra. Mitt bästa alltså. Jag står still nu, så du kan snipa. Det där var free kill faktiskt. Nu kommer jag köra mitt bästa. Nice, du kan hugga trä.
Men du får inte dra iväg. Det var ingen som bjöd in oss. Nej, hon hade vårt party. Nej, han läfta. Okej, alltså nu kommer jag köra mitt bästa. Jag kommer inte lalla. Okej, den som gör 5 kills först vinner, säger vi. Den som gör 5 kills till först vinner. Nej, 5. Sofia, jag är hemma! Nej, det tror jag inte. Den som först får 5 kills vinner. Jag tog din för länge, länge sedan. Fast jag har inte använt den. Jo, men jo. Vi körde ju. Okej, jag måste få 4 kills och du måste få 5 kills till för att vinna. Alltså jag har inte jättemycket HP. Jag har 75 HP. Ja, jag pushar dig. Okej, om du inte dödar mig, då ger jag dig shotgun ammo. Dör inte mig. Oj, förlåt. Tagga mig 20 max. Okej, men det där räcker. Nej, okej, jag har shotgun ammo. Och A-ammo. Inte den där. Jag tar det. Nu kör vi strid. Jag har 63 HP. Ja, det gör ingenting. Okej, okay, jag måste få 3 kills till. Du måste få 2. Jag har 63 HP. Nej, jag dödar dig. Nej, jag skjuter dig. Allvarligt, ja. Nej. Hallå. Hallå. Oj, 20 HP. Hur mycket HP är det? Åh, 14. Jag har 14. 14. Har du 5 HP? Nej. Okej, jag kör inte mitt allra bästa då. Så nu menar du. Jag har 14 HP. No scope. No scope. Ja.
jag gjorde så inte du fick killen. Vad fint. Men det är ingen. Why are you bullying me? Okej, du behöver göra 3 kills och jag behöver göra 5. Så jag båda behöver göra 3 till. Ja. Just nu har jag... ingen mats. Det där var inte jättesnyggt, för jag försökte faktiskt inte döda det. Två. Jag behöver göra 3. Yes, jag fick dig. Nej, det var jag. Jo, det stod det i chatten. Okej, men det där gills inte som en kill. Det där gills inte som en kill. Fast jag, det var jag som rörde det. Jo. Jag trodde du inte skulle bygga allvarligt. Jag stod och snipera på dig. Okej, men du kommer ju skjuta mot mig. Ah, nice. Aj, osynlig. Det gör du. Vänta, ska vi köra klart den här playgrounden? Den är 16 minuter. Hur låg är du? Okej, men vi kör klart den här playground-matchen. Jo, och sen kör vi det du vill. Jag hade ingen match. Okej, alltså nu kan jag börja köra mitt bra ram. För jag trodde jag skulle köra mitt... Jag behöver göra 2 kills till så du bara vet. Jag måste hugga match. Thank you.
Nej, nej, vänta, vänta, vänta. Det buggar fett mycket. Döda inte mig, döda inte mig. För det buggar. Nu kan du döda mig. I vinnaren, där får vi bestämma vad vi ska köra för mode. Utan playground. Duo. Där när man ska få 100 kills. Okej. Goodbye. I lost my fuck. Men så där gjorde du faktiskt du. Så där gjorde du faktiskt du. Okej, så jag ska få en kill till. Och du ska också få en kill till. Jag har noll skott. Det är min min igen. Jag måste bli jam. Annars jag... Okej, jag ger dig ammo. Jag ger dig ammo. Okej, du får inte ta av mig. AR, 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 AR. Där är AR. AR ammo. Jag vill ha det för jag har typ ingen. Okej, nu kör vi. Hur mycket HP har du? Jo, det är det. Ali, Ali, Ali. Ali. Vänta, innan, döda inte mig, döda inte mig. Innan vi avslutar playgrunden måste vi göra en grej. Okej, döda inte mig. Nu ska vi försöka min grej. Döda inte mig. Men alltså, vi ska göra en grej. Och nej, då kan jag bli utkickad. Sådär, jag respawnar. Men jag drar upp. Och så du ska försöka vajta och hoppa igenom. Och klara den här typ... Du ska försöka... Aj, jag måste respawna igen. Vajta det. Du ska försöka klara. Jag kommer sätta ut massa traps. Och då ska du bounce upp. Och det är fett bra om du klarar den. Men jag vet att du måste bara fixa det. Du måste bara göra den här grejen. Okej, men jag bara den här grejen. Men det är jag.
Kör. Och det finns bara några av oss. Okej, försök igen. Vänta, kan inte, har du traps? Okej, men jag kastar ut traps här. Och du får göra en sån bana åt mig. Och här ligger bouncer. Ta det här och gör den, och så kastar jag ut mats. Där. Nej, jag äter jättemånga. Jag äter 12. Nej, 12. Sådär. Kan jag göra banan då? Kör du på Combat Pro eller Builder Pro? Okej. Ska jag testa? Okej, men ska vi försöka klara den andras. Men din har gruppen med, så jag kommer förminska ett steg. Eller nej, det var den faktiskt inte. Eller det är roligare att hoppa ovanifrån så här. Det är ju... Ja. Åh nej, jag skulle klara sig om inte det låg en bouncer där. Okej, vi ser. Men du, vad heter det? Filip, du ska göra min. Filip, du ska göra min. Jag klarade din! Jag nuddade bouncen. Men det är så man vinner. Nej, man kan. Men alltså, man ska hoppa, vad heter det, Filip, om du står här, då ska du hoppa ner så här. Och jag klarade det. Bam! Du ska bara nudda bouncen där nere och hoppa ner. Jag klarade hela! Jag gick upp och sen ner! Jag klarade det hela! Det är sjukt! Jag klarade det hela! Okej, nu kör vi sista killen vinner. Hur vet du det? Carry me, bro. Okej, vi har typ, jag har mindre HP än dig. We're bullying. Vem har bästa highgrounden? Då har jag 11. Alltså...
Alltså det sista killen vinner. Vänta, du dog av Fallen Match, då ska jag också dö på. Okej, nu får man inte dö av Fallen Match. Då får den andra tagga den, vad heter det, 100. Jag ska bara gå ner. Men alltså... Okej. Vad? Ska du typ loota den? Men du sa faktiskt vänta så det där blir om. Det blir om. För du sa faktiskt vänta. Den bara flög iväg. Det är bara enklare för att döda mig. Jag är one shot nu alltså typ. Jag har ingen shield i alla fall. Eller jag har en shield. Vem är det som är i campen nu? Jag vann! Jag vann med 11 kills. Bam! Okej, lyfta då. Tack för att ni tittade på den här streamen. Shadow.